Varför gör vi inte som vi bör? Vi drivs ju inte bara av vad vi förstår, utan vi drivs ju kanske framför allt av våra känslotillstånd som stammar ur grundläggande drivkrafter som vi har som människor. Men vi har inte alltid den medvetna kontroll som vi tror att vi har. När jag tittar på vad folk gör och försöker förklara varför det blir så på det ena sättet eller det andra sättet. Och då ser jag den här konflikten hela tiden mellan våra känslomässiga omedelbara behov och det som man kommer fram till genom att resonera. Mönstret då med omedelbara känslor som driver vårt beteende och kontra vårt resonerande. Det är ju ett problem naturligtvis när det gäller storskaliga samhällsproblem. Global warming till exempel. Hur ska vi kunna hantera vårt beteende nu när vi inte har någon omedelbar information som talar till den här reagerande känslostyrda delen? Konsekvenserna ligger kanske 20-30 år fram. Förklaringen är ju liksom att vi inte anpassade vi människor för att tänka på konsekvenser som kanske kan hända om 30 år.